Vad fan är det heter? Det är ju typ, är det inte pågen som gör dem? Det är något sånt här... Åh, lingongrova! Fy fan vad äckligt det är! Det är asäckligt! Alltså... Diana kommer ner på en... kolla den nu! Ja! Fick du det rekordat eller? Ja, fan skicka det till mig. Ja, det skiter jag fullständigt i.